Ja, men vi hade en helt fantastisk helg. Ja. Och så var på det här spat. Det var ju helt otroligt. Gud vad lyxigt. Men du, hur var din helg? Ja, men jättebra. Vi hade ju dop i helgen. Ja, just det. Det var så himla fint. Och vad roligt. Har du några bilder från dopet? Ja, absolut. Här. Nej, men gud så söt hon är. Helt fantastisk. Ja, visst. Men du har inte sett dem här. Borde du inte lägga ut dem på Insta? Men du är galen. Vi har inte fått hennes konsent. Alltså, man måste ju följa GDPR. Älskar du att prata om IT? Prata med oss istället. Vi finns alltid där.